Så jag ser som så att den hela tiden är... Hey, some guns here! Vår kanal. Hej, hej! Mute Rush här. Om det laggar lite grann, då vet ni varför. Då är det bara att... jag vill inte såhär sänka grafiken, då såhär... Det är så fult och såhär. Ja, plus! Jag kan få lite FPS lag, känner jag. Weapons over here! Ja, plus! Idag ska vi spela ett spel som heter... vad heter det? Left 4 Dead. Allt om dessa spelar kommer att finnas på Steam. Fortnite finns på Epic Game, men... Eller kanske allt. Några kanske kommer finnas på så här, något annat, typ på Fortnite. Ammo here. Ja. Ja, men ska vi sätta igång? Grabbing a shot! Då går jag upp och startar det här. Kom, alla går upp, för det här är typ det bästa stället. Det finns andra barn här som jag... okej. Vi kör survival nu, för... Om vi kör andra kommer inte såhär, om jag dör. Ja, alla måste vara uppe. Ja, nu kommer det. Okej. Why we got guns? Är det högt ljud för dig? Bill's here. Jag syns inte som har uppe. Ja, bra. Jag... I'm gonna reload. Fire's coming. No. Reloading. So coming. Yeah. Oh, they don't have. Spektitar du? Det är inte så mycket kvar vi lever, så du kan se spektita om du vill. Är du... Hold up, gonna heal! Jag måste hitta. That works. Spektitar du mig? Oh, yeah. Men vad fan? Reloading! Du brinner det! Upp! Nej! Tanks! Fan! Vad är det? Kill the tank! Spitter! Håll oss av! Låt den ner! Där! Throw in a molotov! Shoot the damn tank! Reloading! I'm coming! Got him! Ah! Det finns ett jag kan slå mitt rekord! Det var jag på så! Hur? Nej, jag får det inte gilla. Nej! Jag är nere.
Weapons. Och sen kanske så här efter den här så kan vi typ köra kampanj. Ja. Ja, du vet, så eller något sånt där liknande. Vänta, jag ska komma upp. Get in the rifle. Men det var så jävligt kaos. Jag startar. Nej, nästa. Weapons over here. Nej, jag måste ha molotov. Så. Vänta. Det ligger en där nere. Hey, some guns here. Ja. Så vi skjuter på den så. Nej, det kommer sig jättemånga. God damn it, it's getting good. Jag tar den här. Hey, I'm reloading. Reloading. Nej, I'm a reload. God damn, you're good. Reloading. Åh oh, nej, det är nog en tank. Kasta molotov. Okej, molotov. Tank. Fire coming. Gör då. Måste... Shit, vad fan är det här? Vad fan är det här? Bra. Adrenaline shot here. Guns right here. Hey, hold on, move, come up, move. I'm not that bad. You call it that. Hey, we can just an armor for that. Reloading. It's an hub. Is that all for me? That. Yeah, sure. Weapons over here. Molly's mine. That zombie's got weapons over here. Nej, vad hände med mig? Jäklar. Vad hände? Alltså vi... håll koll sen nere så... nu kommer det tank. Alla kommer det. Reload. Ja, jag ska ta kvar. Nej, nu kommer det igen. Somebody watch my back. Kom igen, vi såg mig inte.
nej, nej, nej. Kolla, såg du mig nära? Oj, vill du köra? Fast det här är, exakt, det här är teamrekord. Fast jag tycker vi ska typ köra en annan mål. Vad tycker du? Ja, kan vi göra. Okej. Hey, I'm reloading. Reload. Det är typ i trappen av det. Men nu. Någon måste typ två måste hålla bakom och två måste hålla framför. Nej, vem? Vad heter? Jag är kvar där, jag är kvar på samma ställe. Jag lever fortfarande. Va? Ja. Nej, nu vart jag fångad. Eller vänta. Du tar, jag måste ta. Det finns också ammo. Här ifall du ska suka ammo. På din så här. Läs det va? Ska vi typ avsluta chatten en till och
I can't do this on my own. Give me some help. Nej, vi kör bara den här igen. Michelle. Alltså den här och sen avslutar vi. I can't do this on my own. Give me some help. Ja. Oh yeah, gonna set some things right with this shit. Weapons. Molotov måste vi ha. Gonna play with fire. Här borta har vi inte sett typ varit. Det blir... Vänta, vad är det här? Vad är det här? Vad är det här? Här kanske. Han ser eld och sånt. Du, nu får du gå upp nu. Jag tar med elden. Nej, vi ska gå här. Jag tänkte att jag ska kolla här. Vänta, vi har två sådana hus typ. Jo, så här... Jag hittar till eld. Jag sticker till det andra huset. Okej. Okej. Okay. Du är bra, du är sant. Everybody grab a weapon. Nu går vi. Vi tar det, kom igen. Då har vi... Då har vi bollen. Vi kör till. Eller jag tycker vi ska avsluta.
Så tack för att du kom till det. Hej då. Man hörde det bättre. Auto shotty.